helt underbart. Jag älskar rosa. Hundar. Det här är förmodligen när hon är på jakt. Min kollektion för Softgoat består av 6 stickade ikoner. Enkla, tidlösa plagg. Allt ifrån den veringade tröjan som jag har på mig nu, som man kan lätt jobba med. Crewneck. Det här är den jag har på mig, eller hur? Den har du på dig, precis. Ett suveränt stickat plagg är den ärmlösa polon. Den kan man ha på dagen under en kavaj eller en kofta. Däremot så fanns den inte, så jag ville verkligen skapa den perfekta ärmlösa polon som går att bära med BH under. Hur stylar du det här? Hur tänkte du då? Men jag tänkte just att det är så enkelt att jobba med de här typen av tröjor när det kommer till att styla från vardag till fest. Ja, men, vad skönt! Ja, härlig! Kollektionen är väldigt slimmad just för att jag ville skapa 6 pieces som jag tycker är byggstenarna i min garderob när det kommer till stickat. Den här är en schysst V-ringning som kan vara väldigt liksom, klassisk på det sättet. Vända bak och fram så man också kan få V-et i ryggen. Ja, det gillar du. Ja, framförallt med lite skinn. Det här är en liten hommage till Martina. Martina och jag har känt varandra väldigt länge. Hon är ju en ikon i modesverige. Martina har ju kläd självförtroende och det är något som jag älskar hos henne. Jag vill se nu vad du har tänkt dig. Precis. En enda blå. Det är en enda blå. Ja. Steel blue. Har du den med jeans då eller? Ja, men det kan man ha till jeans. Jag har även en blå kostym så jag brukar verkligen köra en sån här tone of blue look. Vad vill du ha för skor till det här då? Ja, men det här skulle jag nog faktiskt köra då ett par lite schysstare boots. Stoppa ner jeansen kanske. Jag måste säga att du har ju varit väldigt safe här. Du tycker det eller? Ja, jag tycker att det är... Och jag gillar dina kombinationer. Ja. Du vill ta det lite med ett steg längre? Får jag gå in i din garderob och rota lite? Alltså, om du får. Det här blir helt underbart. Vad då innebär det att jag ska bli stylad av dig nu eller? Åh gud, den här kommer jag ihåg. Martina och jag har en hel del synergi när det kommer till våra stilar. Här är väskorna. Vi gillar höga klackar, vi gillar plagg som tar för sig. Hon kanske är lite mer vågad än vad jag är, ska jag ändå säga. Alltså får jag bo i din garderob? Ja, men jag får bo i din. Alltså den här, jag kommer ihåg när du hade den här första gången på mig. Hon bara svassade förbi. Ska vi köra rosa? Med de rosa och svart. Du byter om. Men förlåt, ska jag bara ha det här eller ska jag ha någon tröja på mig också eller? Ska du inte ha den här? Snygga. Men den är bra. Jag tänker att man ska ha en scarf, rosa, silver. Ja, gud vad fint. Bang. Jag älskar det. Det här kommer bli fantastiskt. Men det som är så kul Martina är att hon ser plaggen på helt andra sätt än vad jag gör. Hon kan liksom göra ett stickat plagg till en gala outfit. Jag kanske är lite mer bärbar, lite mer stilren och skandinavisk i min style. Medan Martina är ju extra extra allt hela tiden. Den. Inte hundarna. Utan. Där. Vet du vad, jag hittade ju den här. Ja. De har vi snygg också, men den här. Vi bara pile it on. Kör på. Det här är ju snyggt, men skulle man... Det här tycker jag var väldigt fint, att ha liksom polon och sen ett gnistrande absolut. Halsband. Absolut, men kunde man inte så? Ja. Känner du nöjd? Ja. När ska jag ha på mig det här då, Martina? Nej, men det är en middagsoutfit tycker jag. Man kan ju faktiskt ha den här på. Ja. Och sen när du har jackan, min lilla aftonjacka, och sen så bara swoop. Svett man av. Ja, och sen så har du den där. Ja, då har jag med den här i väskan. Ja, och så bara... Fuck. Perfekt. Nu, jag måste bara titta lite, jag är nöjd. Nu blev den här mer gala, eller hur? För mig så står Softgoat för kvalitet, för tidlösa plagg, tidlös design och helt enkelt mode som man bär om och om igen år efter år. Och det känns 100% viktigt för mig.